God morgon på er och välkomna till en vlogg. Jag är så taggad på det här för att denna veckan på onsdag så ska jag åka ner med det första flyttlasset till Karlskrona och jag är så taggad och vi ska bygga möbler och sådär. Jag kommer givetvis filma det. Men idag så ska jag börja packa för att sen imorgon fylla bilen helt enkelt. Jag ska inte lägga in allt idag, men vi ska packa i alla fall. Så det ska ni få följa med på idag. Och nu ska vi se här. Idag är det måndag då, 26 augusti och klockan är 9. Något jag vill först bara säga det är att i slutet på min förra video där jag visade resultatet efter C-vitaminkuren så var det något fel på inställningen på kameran. Att det såg gult ut. Men givetvis är mitt hår inte gult. Som ni ser här. Nu är det jätterufsigt. Men gult är det inte. Men jag är jättenöjd med färgen. Ni ser att allt är bara alltså snäppet mörkare. Och jag är skitnöjd. Men grejen att det vi ska packa idag. Det är sommarkläder. För att denna veckan kommer det vara jättevarmt i Karlskrona. Och jag antar nästan att det är typ sista sommarveckan. Så då tänker jag så här: okej, då tar jag med mig alla sommarkläder. Och sen så har jag det där. Och sen så tar jag höstkläder och varmare kläder. Jag vill säga med kallare kläder. Varmare. Så tappar det sen. Men ja, man måste ju börja någonstans. Och sen så tänker jag att jag ska ta med mig grejer ur Alex Dardor sen. Och sen får vi se hur mycket jag får plats med i bilen. Men det är planen. Och sen så nu måste jag upp och äta mat och sådär. För att klockan 10 så har jag äntligen en nageltid. Alltså mina naglar. De är så utväxta. Den här, jag har ju filat till den. Men den är mycket kortare än de andra för att jag råkade bryta av den. För att jag råkade slå på den med en hammare när vi höll på att bygga möbler. Den här slog jag av för jag gick in i en dörrkarm. Och sen så ska vi göra lite annat efter jag har lite ärenden vi ska göra inne i centrum. Och ni följer ju givetvis med. Jag har lagt in en färg med ögonbryt så det är därför de ser ut som de gör. Men det är bara tillfälligt. Are you dead? Hur dead? Vad sa du? Hör du det? Har du svullat upp också? Idag ska det bli 17-26 grader. Alltså det är helt sjukt. Så att det att klä sig för vädret. Men nu ska jag fall göra naglarna. Och jag är så taggad. Alltså de behövs göras. Verkligen. Jag vet dock inte vad jag ska göra. Jag har inte riktigt tänkt på det. Det jag kommer göra i alla fall. Det är så som jag har nu, att jag har bara en färg. Kanske att jag tar något ljusare rosa, lik det här. Eller att jag tar vitt. Jag har inte bestämt mig. Sen så har vi lite andra ärenden vi ska göra. Dels så ska jag posta ett paket åt mamma. Och jag ska in på ICA, så jag gör det samtidigt då. För jag ska köpa presentpapper. För Carl fyllde år nu igår. Men han jobbade och jobbar, så jag hade inte någon möjlighet att komma ner. Men jag ska in ner nu på onsdag, så då ska jag fira honom. Och jag måste ha presentpapper, för vi har bara julpresentpapper hemma. Och sen ska vi även in på Jysk och kika ifall de har någon typ av alltså hårdare kudde. För att jag och min syster Ida, vi åkte till våran syster Hanna nu i lördags. Och det är 2 timmar dit. Och jag upptäckte då att efter att man sitter så med armen så här, den vilar ju liksom inte på någonting. Ja, så då får jag liksom väldigt ont i axeln. Och när jag åker till Karl så tar jag liksom 4 timmar, 4,5 timmar typ liksom. Så att då kommer jag få ännu mer ont i axeln. Och det vill inte jag. Nu blir det väldigt varmt här när jag måste ha luft. Så att jag ska kika på om de har någon typ kudde som är lite hårdare så att man kan vila armen på. Det hade varit fantastiskt. Sådär, nu är jag framme och ska helt enkelt dra till nagelstället. Det är precis här. Och jag tänker att vi hörs efteråt då. Klockan är 11. Så det gick ju väldigt fort faktiskt. Och jag tog faktiskt ljusare rosa. Ja, nu syns inte jättebra. Och nu ska vi be oss vidare. Ida har blivit sjuk. Antar att hon har fått min härliga sjukdom som jag hade i flera veckor. Och jag måste sätta på lufthörning för jag kan inte andas. Så hon har jätteont i halsen. Jag ska köpa glass till henne. Då måste jag ta ICA sist. Så vi tar helt enkelt och åker mot Jysk nu och tar det. Åh, bilen framför mig.
Deras registreringsskylt heter Dad. Jag hoppas verkligen att de har någonting nu, för att jag behöver verkligen en bra kudde. Annars så får jag tänka typ ta min sovkudde. Men den, jag behöver något hårdare, för de är väldigt mjuka, ni vet. Alltså jag hittade en helt fantastisk kudde. Alltså den här är inte till i bilen, utan jag hittade en annan sån bra där borta som jag ska ta. Men den här, alltså den är så mjuk. Alltså jag måste köpa den här till soffan när vi ligger och kollar på film. För den är så bred. Alltså det är perfekt. Jag ska ha en sån. Och den är typ lite grön. Det blir skitbra. Jag ska ha en sån. Åh, vad är det här? Jag hittade en svinbra kudde. Alltså den här. Den är liksom liten och kompakt så att jag kan liksom vila armen på. Så ska jag ha i bilen. Jättebra. Och sen den här. Alltså det här är det bästa jag har hittat. Alltså den är så mjuk. Nu är jag framme vid ICA och alltså de av någon anledning har ett rätt så här, typ strängt så här, filmförbud här. Jag vet inte varför, för att, alltså det är bara här det är det. För typ så här, jag har inte något problem med det typ i Karlskrona, utan jag kan ju filma på ICA om jag vill liksom så här. Oh, här kanske vi har någonting. Fast ja, det här var ju inte det bästa utbudet man har sett, va? Och kära, vad ska jag göra nu? Det får bli det här alltså. Jag hittar verkligen inget bättre. Alltså det här var ju inte vackert. Jag måste skynda mig hem. Nu har jag glass som inte får smälta. Nu är klockan efter 2 och jag har chillat lite. Samlat kaffe, jag har lagat och ätit mat. Har även packat in presenter. Och nu är det dags att börja packa det som jag ska ha med mig i första flyttlasset som jag kör ner nu på onsdag. Alltså grejen är att jag är ju den som älskar födelsedagar när andra fyller år. När jag själv fyller år, inte lika mycket. Alltså grejen är att jag är ju mer taggad än den som fyller år. Det är liksom på den nivån. Och jag måste ha mina gardiner fördragna för att det är liksom 26 grader ute. Och jag måste försöka hålla det någorlunda svalt här inne. Vilket inte är helt lätt. Jag ska packa ner klänningar. Har en hel del här. Så att det är väl bara att dra igång. Och jag kommer ju liksom, jag har ju galgarna. Så att det är ju bara att slänga ner då. Looking back at the good times. Tung. Men här har vi en kasse klar. Alltså frågan är så här, vad 17 ska jag ställa allting? Jag har ju liksom ingen plats. Det kommer vara kaos här tills jag har fått in det i livet. Kjolar här också tror jag. Så att vi tar det också. Jag har några som redan ligger här på sängen. Så att jag kan ju lägga in dem. Jag måste rensa mina byxor. Men jag har inte gjort det än. Alltså ser ni det här? Men det ska jag göra när jag väl ska packa byxorna. Ska jag ställa det? Alltså jag har ingen plats. Jag har ju träningskläder. Som om man använder dem. Men det kan jag faktiskt också ta med. Jag ska ta och kika igenom lite träningskläder. Men jag tror att de flesta ska slängas. Men jag har några nya. Så att de sparar vi. För de är liksom fräscha fortfarande. Den här kan vi ha kvar. Det är en bra jacka. One and on, but I don't care, I will...
Alltså det här, det är kul. Fångarna på fortet. Jag grät i tv. Den ska vi ha kvar. Vi har även satt badkläder och sånt. Bikinitrosor. Åh, det här är mina såna triangle bikinisar. Kommer ni ihåg dem eller? Alltså det är kämpigt att göra detta i den här värmen alltså. Jag tänker att jag ska ta med även lite toppar och sånt. Nej men jag tror faktiskt att det är... är det som jag ska ta med nu. Vi kan ju gå över till mina Alex 9 drawers. För där kommer jag ta med mig typ allt. Alltså allt smink och sånt som är i dem. För att jag har ju min necessär där jag har liksom mitt vardagliga som jag använder så här varje dag. Men sen så har jag ju en massa annat smink ni vet. Så att jag ska flytta bort lite kassa här. Jag får helt enkelt ta och ställa dem i den här gången jag har här. Så jag har det där så länge. Tills jag packar in det i bilen imorgon. Här har jag lite väskor och sånt. Som jag använder. Då får vi... Alltså, gjorde jag precis det där? Förresten, det är något som jag måste få råd om. Jag har den här alltså torkade blommorna. Som jag ska någon gång få med ner. Men alltså, hur fraktar man något sånt? För att de är ju så ömtåliga. Alltså, bladen kan ramla av så lätt. Så jag vet inte hur jag ska göra. Ni får jättegärna komma med råd om ni vet hur jag ska göra. För jag har ingen blekaste aning. Men nu till de här då. Alltså grejen att jag har ju allt mitt smink i såna här... alltså isättningar om man ska säga. Så jag vill gärna ha dem så. När jag flyttar med dem. Så jag får typ ta en Ikea-kasse och bara stapla allting. Okej. Okay. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh, jag gjorde det. Här har vi en. Det var inte mycket grejer i den här, hörni. Alltså, jag har typ inte mycket grejer kvar. Alltså, det här är typ sjukt. Det här kommer ju bli lätt att flytta. Här är jag smycken. Det får jag låta vara kvar. Här är elektronik. Ja, den får jag ta någon gång. Nu lovar jag inte. Vitgrejer. Hårgrejer får jag ta senare. I något lass. Vi kan ta såna här. Ja, precis. Hudprodukter och såna här grejer. Det kan vi göra. Jag hjälpte mitt öra. Det typ exploderade i mitt öra. Det var jätteotänkt. Alltså jag har haft lock för öronen så länge. Jag ska iväg igen. Och denna gång ska jag åka till min bror. Min äldsta storebror Daniel. För att han ska kolla på min dator. Min laptop. Vi ska, vad heter det? Uppdatera mitt redigeringsprogram på min laptop. För det har inte jag gjort. För att jag... har inte använt den för redigering på väldigt, väldigt länge. Så att det är en gammal version. Just det, jag måste ha Google Maps. Det är en gammal uppdatering på mitt redigeringsprogram. Samma gällande mitt redigeringsprogram för mina thumbnails. Så det måste jag fixa för att...
Nu så drar jag igång med videos igen. Jag har haft en liten paus, dels för att jag var sjuk som ni vet, och plus att jag höll på med körkortet som 17. Men nu är jag back on track. Och nu när jag åker ner till Karlskrona så kommer jag ju filma, och jag vill gärna upp den videon. Så då måste jag redigera, och det måste jag göra på min laptop. Men jag måste uppdatera den, så att det är så det ligger till. Eller jag måste uppdatera redigeringsprogram helt enkelt. Och så ska vi kolla över utrymmet på datorn. Men jag har suttit och rensat massa redan idag. Och klockan är närmare 7. Det ser jag mycket av på familjechatten. Ja, där är han. Hallå! Kommer jag behöva internet? Eller ska vi ladda ner? Ja, ladda ner. Det finns någon youtuber som har typ något liknande sånt. Ja, så där, nu bär det av hem. Klockan är 8:30. Och nu har vi fixat allting. Programmen är uppdaterade, så det känns ju skitbra. Så att jag kan redigera och så när jag är iväg. It's okay. I'll let you two catch up. Detective, please, come on. Jag låg här och höll precis på att somna. Men jag kom på att jag inte hade avslutat vloggen. Men klockan är 20:12. Jag ska lägga mig. Och jag hoppas verkligen att ni har tyckt om att följa med på den här dagen. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra. Oj, tills vi hörs nästa gång. Hej då!